och välkomna till Grounded! Men välkomna ska du vara! Ja, oj, oops. Oj. Nu nitar vi varandra där. Jag har en halv centimeter liv ungefär. Det är inte så mycket faktiskt. Nej, jag har dött några gånger här. Jag har sålat lite material här. Ja, jäklar. Det är till ett framtida bygge. Ser du mitt liv? Ja. Det är inte så mycket. Nej, man kunde göra bandage, sorry, men då skulle man ha sap. Vi har gjort lite förvaring här också, så det är trevligt. Jajamän. Nej, det var han i du. Har vi någon sap? Nej, noll sap har vi. Här. Jag har ett bandage. Jaha, du var inne. Jag lägger det i den lådan längst till höger. Där. Ska vi se hur den här funkar då. Om den är bra. Gör man med den här. Consume. Yeah. Oj. Det gjorde... Vänta nu. Nu healar det på fortare här. Oj. Heala mera. Ja då, det gör den. Heala mera. Halva HP där. Vi ska på en liten upptäckningsfärd. Ah, en sån gammal klassiker. Ja. Vi ska gitta emot det här huset och se ifall vi kan komma dit. Det vet vi inte. Vi har ju däremot en karta vi kan gå efter. Mm, ja, på M har vi en karta. Mm-hmm. Som i map. Precis. Oj, jag tar skada för att jag är hungrig. Vad är det här? Så det var ju inte så bra. Nej. Jag borde kunna äta lite gräs och bli mätt kan jag ju tycka. Men okej. Här är en gammal hotdog. Asså? Tror du man kan äta utan den här? Ja, det kan jag fan i mig. Kan du? Nej, inte med den här yxan. Requires a shopping tool som är lite starkare. Oj, karv! En karv, men jag måste ha en bättre karv. Eller bättre yxa. Vi hittar en biltemakorv. Men hur får man en bättre yxa dock? Ja, det är oklart. För jag behöver bättre svamp. Eller jag menar, jag behöver mer svamp så jag kan äta. Här har vi svamp. Jag behöver också svamp. Vad är det här för grej? Är det... Spindel! Det är en planka. Spindel! En stor. Ja. En sån jättestor. Lever han eller är han trött? Sover han? Jag tror han sover. Det är en grotta där. Ja, jag tror han sover. Kan vi snika förbi den, tror jag? Om vi kryper. Jag vet inte. Ah, det kommer till! Den sover inte. Nej. Jag springer hitåt. Hej då. Vänta, det är en mask eller något här? Chopcan. Ja, det är något som är i jorden, jag vet inte. Coolt. Ska vi gå till huset? Ja, vi fortsätter. Tanken är att vi ska se ifall vi kan komma fram till huset men och hitta lite göttigheter på vägen. Oh! Vi har varit sönder här. Cheers. Står det? Nej. Hugg ner gräset, vet jag. Ja, jag gick... vänta. Jag kom aldrig in till. Nej. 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 Ja, det vet jag inte. Det känns som att det är mycket spindlar här. Det känns som att det är mycket spindelnät i alla fall. Ja. Det brukar komma från spindlar. Här är ju klöverblommor. Nej, kolla här! Det är en leksak! Threat engaged. Vad? Vad är det för något? Jag vet inte. Låt oss kolla. Det här är lera! Ta leran! Vi kan göra... Man kan göra foundation med lera. Vad som låter? Ja, det är flugor och... Åh, jävlar vad... Flugor det var. Ja. Jag tror att du hittade silk ju. Gjorde jag? Ja, discovered silk står det. Jaha. You mean sweat? Nät cologne. Åh, jävlar! Holy fuck! Shit, vad rädd jag blev! Hold us high. Nämen, kan du locka bort den? Jag lockar bort den. Den har full fokus på mig kan jag tala om. Den strafar runt mig. Men... Jag kör en give up här då. Vänta, jag ska locka. Vänta, han kanske gittar. Han gittar. Ja. Han gittar. Han bara, Tolas, hej! Tolas, hej! Jag behöver vatten. Om det var någon som såg att jag blev rädd där, skriv i kommentarerna. Ja, jag hörde nämligen det. Ja, du gjorde det. Ja. Vart är huset? Där är huset. Vad är det som låter? Ah, där var jag! Jag simmar! Jag gittar! Är det här en undervattensgrotta? Ja, ta med tusan. Kommer jag dö här inne? Jag vet inte. Gud, vad mörkt det är! Jag är uppe på ett grässtrå. Det här, så här skulle jag inte ha gjort.
Jag kommer drunkna här. Jag kommer drunkna. Ja. Ja, jag drunkna. Fan också! Vänta, jag ska se ifall jag hittar dig. Ja, jag får respawna här. Jag var jättelångt in i en grotta. Varför gick du in i grottan? Det var, jag var rädd för spindeln. Ah. Så tänkte jag simma ner under vattnet och under vattnet fanns det en grotta. Ja, fan vad dumt. Jag tänkte att... Aha, den grottan. Jag tänkte att här kommer man säkert ut någonstans. Åh, oh, gud hjälp mig. Men vet du? Nej. Det gjorde man inte. Nej, det gjorde man inte. Nej. Jag samlar clay i alla fall. Det kan vara bra till något. Foundation till exempel. Ja, precis. Alltså inte som de har i ansiktet utan... Ja, som en annan. Ja. Nu har ju inte jag några verktyg eller någonting här. Nej, det ligger ju i grottan. Ja, det kommer nog jag aldrig få tag på. Nej, nej, här ligger en bag. Pack i vattnet. Gör det? Ja. Det... No stealing står det. Det lär ju vara min. Det lär det nog vara. Var jag precis vita när jag dog? Mycket möjligt. Om det, jag tänkte om den flöt upp. Väldigt komiskt. Take all. Så. Ja. Woho. Det var det uppenbarligen. Skumt. Jag tar lite mer. Vad är det? Clay eller? Ja. Nu börjar huset bli i fokus här, ser du det? Ja, jag börjar få... Ja. Lite få, lite, få lite mat och lite vatten här. Sen, ja, det går ju att dricka det här bajsvattnet. Ja, men då blir man hungrig och jag har ingen mat att dricka. Ja. Ah. Vad är det här? Här kanske är god vatten. God vatten. Det är dricka, Börk. Exakt, det kanske är god kan dricka. Kan vi komma in i den? Ja, det kan vi. Inget dricka alls i den. Vänta. Oj, här är det en shovel. Jag vill in i den här. Gör du det? Vad stod det? Nej, jag kunde, kom inte in. Är det en shovel? Ah! Oh! Oj. Oj. Aha! Ja. Superstor shovel. Det är ju bär i busken här. Men du, det är en vattenspridare. Undrar om man kan... Ja, det är det banne med det. Ska vi testa? Nej, jag vågar inte. Det är någon sorts vattenspridare här, tror jag. Oj, vänta, vänta. Du är för långt för dem. Ska hold on. Ja. Varför vattenspridare? It's worse than dad's Brussels sprouts. Jaha, där! Mm. Tänkte ifall man kunde få riktigt vatten ifrån den, du vet. Gott folk, glöm nu inte att lämna en fet tumme upp ifall ni tycker om detta spelet och vill se mer utav detta på våra kanaler. Jajamän. Ja, men det är väl klart att de vill. Det är det, hoppas jag. Kolla vad snyggt det här är. Ja, jag tycker det är fruktansvärt mysigt. Jag tror inte vi... kommer in. Nej. Snyggt, snyggt. Här är det gräs. Kan vi, jag tror inte vi kommer upp på kanten här nämligen. Oha! Jo, det gjorde jag. Okej. Okay. Åh, här är ett bär. Undrar man kan kom, trycka där. Kom till mig. Ja. Upp på kanten här borta. Ja. Här ser det jäkligt läskigt ut. Det här är spindeln. Spring, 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 spring. Softis! Ja. Kom. Jag har hittat något. Är det en grotta? Nej, bättre. Jaha! Det var locked, fuck it. Ja, men. Det var sån här... Nu har vi hoppat ner här. En sån här som vi hittade här om dagen. Mm. Inte en grotta, men en... Vänta, det är ju ett jättestort bär där. Ja. Kan man ta den? Men jag kommer nog inte åt den, tror jag. Jo, titta här. Och hopp. Kolla! Kunde du äta den? Requires a shopping tool. Ja, jag har shopping tool. Har du? Det är det något som heter då? Det är yxa. Men jag har ju yxa. Ja, men står det två streck? Nej. Nej, den är under vattnet då. Se vad du får. Jag puttar upp den på land. Och jävlar vad jag slög upp den på land. Vad gjorde du? Den är här uppe nu. Den ligger ju kvar i vattnet. Nej, inte hos mig, för mig. Ah, hej. Okej. Okay. Jag får slå på den. Är du säker på det? Ja, jag slår på den som en boll här borta. Får du något då? Nej. Aha, får, vad coolt. Du får slå på den med en yxa typ. Ja, men den är ju under vattnet. Jag får inte slå på den. Ah, okej. Okay. Eller får. Det står att jag måste ha shopping tool. Jag fick inte. Det gick inte. Ah. Kom här. Kom.
Upp här. Vi ska upp här i den här farliga skogen. Ah, oh! Jättestor spindel. Ja, men för fuck's sake. Alltså, gå inte till vänster. Slowly back in away. Ja, jag hoppar ner lite här och sen går yeah. upp en annan väg. Vad har vi här? Här har vi myra. Vi ska in här. Eller upp. Jag har så lite vatten och så lite maten. Ja, same. Men YOLO. Jag har så lite vatten och så lite maten. Ja, jag har nästan ingen mat. Vad är det här? Lite vatten. Hittar du något? Jag vet inte. Ja, ah, det är en det var en myröv. Jag fick en Axew! Va? En liten grön dinosaurie i Pokémon. Jag var från 10 km ägget. Ja. Här är husväggen, tror jag. Ja. Yeah. It's huge. Här är det något speciellt. Upp här. Ja. Yeah. I'm on my way. Ser du där? Nej, jag faktiskt inte. Där uppe. Ja, vad heter det? Ser ut som en rymd farkost. Kan vi komma upp där på något sätt, kanske? Hade varit jäkligt nice. Jäkligt nice. Fast, nej, vet du. Det är den där låsta dörren. Tror jag man går in. Åh, no. Kan jag parkoura? Aj. Nu låter det farligt. Ja, aj, gitar. Hålla oss här. Jäklar, vilken spindel. Stod det bara lockt, eller? Det stod lockt, ja. Ja. Undrar hur vi låser upp den där, då? Jag drar ett litet varv runt den här bergsgrejen. Gör det, nu hör jag en spindel någonstans. Tänker ifall det kanske finns något annat. Någon annan ingång eller något sånt där. Varför hör jag en spindel? Som för jag inte... det är en spindel där. Precis vid dörren typ. Fast uppe på kanten. Ah. Ja, det är ju skönt att vi har en marker hemma i alla fall. Här är en massa spindelnät. Kan vi ta det här på något sätt? Spiderweb. Men då kan du ta det? Ja. Yxan. Vad fan, jag kunde inte hugga. Nej, förut kunde jag inte det, men här kunde jag. Här får du en massa spider silk här. Så, 9 stycken fick jag, tror jag. Ja, värre GG, för det behöver vi för att göra de där dag collectors. Just det, vi måste samla dag så vi får vatten, för vi har lite problem med vatten. Ja, det här är lite fjantigt faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag har ingen vatten och ingen mat nu. Drick bajsvatten. Ja, fast jag har ingen mat, som sagt. Nej, men du dör ju inte. Du mår jo. Bara dåligt. Nej, går man matmätaren ner i botten så börjar jag ta skada. Mhm. Vilket jag gör nu. Okej, okay, spring hemåt. Ja. Yeah. Så kanske vi kan bygga en sån där, eller ett par såna där collectors. Åh, oh, nej, nej! Ja. Det är larver här. Döda lite det är larver här. Skit. Okay. Ja, 3 stycken. Jag trodde de var döda. Det var de inte. Så man kan döda lite flugor typ och få lite sån mat typ. Ja, får man mat av flugor? Mhm. Man får ju sån här någon sorts meat som man lägger på grillen typ. Ah. Fan, vad snyggt det var under vattnet här. Jag tycker det mest är grått eller brunt typ. Ja, men det var snyggt. Ah. Alltså, det var inte så här vackert. Larv! Utan det var bra gjort. Jag knatar hemåt. Larver! Åh, svamp. Åh. Oh. Jag sprang, jag simmade ifrån larverna. Ja. Åh, vattendroppe. Kan man hugga dem här, tror jag? Åh, vattendroppe. Det är för jäkla lite vattendroppar på gräset, måste jag säga. Ja, där. Njam, njam, njam. Tänker jag att det är ju gräs. Jag menar, går man ut i gräsmattan så är det ju hela gräset blött varandra dag, tycker jag. Ja, precis. Vad skönt att det inte var på vintern det här. Åh, herregud. Jag tänker efter detta early access så... Ja, det kanske blir vinter någon gång.
Ja, alltså... Vattendroppe. Jag tror det här har rätt stor potential, det här spelet. Ja. Men är det inte ofta så? Jo, det är det. Kan jag gå in här? Två stycken larvar på väg ner i en grotta. Är du på väg ner i grottan? Nej, jag är inne i en burk. Okej. Shake it up and it'll explode ya. Vad är det du? Vem pratar du med? Mig själv, tror jag. Vi skulle kunna bo i burken. Ja, fast kan vi bygga i burken dock? Den har mark. Aha. Den är lite sned, men den har mark. Så det borde gå. Kolla där inne själv. Vad är det här? Jag ska plocka kött nu. Och det är så dels. Det här är en sån här liten som man kan analyze shit. Ja. Analyze lite saker. Ja, gör det. Tre stycken saker kan vi analyze. Scuffed mite. Har vi analyzat silk? Oh, nej, det har vi inte gjort. Kom in. Analyze silk. Och analyze någonting annat också när du är i farten. Jaha, det är mark. Ja, du så. Trycker på analyze. Ja. Basketball hoop. What the fuck? Okej. Okay. Jag har pebble. Ja, men analyze då. Jag gjorde det. Fan också. Jag hade en till grej. Ja. Pebblet axe. Hade inte redan. Jag tror det. Är det en annan? Nu är det en myra här. Craft pebblet axe. Nej, pebblet axe har vi redan. Hopp. Ja, det stod att jag lärde mig den. Ja. Ja, vad är synd. Ja, vad tråkigt. Man ska ha sådana markers med sig. Sätta ut. Här är en burk. Här är det här. Typ vissa färger är burkar. Vissa färger är. Fast på andra sidan. Man kan ju döpa dem. Tropical Punch Show. Det finns ju det på sajten redan. Ah. Labs. En av en. Field Station. En av tre. Jag är jättetörstig här. Ja. Ska vi gå hem och försöka göra de där Dew Collectors? Ja, för nu blir det kväll. Jag tänker om vi gör sån, ställer ut och sen sover så blir morgon. Ah. För det är bara på möran det blir, så jag. Mörre. On the morning. Alert. Thirsty. Jo, jag känner det. Jag måste dricka bajsvatten, tror jag. Ja, oj. Ja. Alltså, just bajsvatten låter jättefarligt faktiskt. Ja, det är det garanterat. Men jag har inte så mycket annat att välja på. Jag tror det skulle vara direkt skadligt för kroppen faktiskt. Oh ja. Fy fan vad vidrigt. Usch. Jag tar två klunkar. Ja, oh, gud. När jag ändå håller på. Ja. Ja, du gillar ju det. Ja, ja. Det är ju bland det bästa du vet. Jag hugger lite flugor här. Så där kan vi... Man kunde... Alert hungry. Jo tack, jag vet. Man kunde grilla dem, va? Flugorna, ja. Mm. Ja. Här har vi rillen. Cook. Cook. Åh, tre köttisar här på grillen. Gud vad gött det ser ut. Det ser ut som fläsksvålar. Jag kommer, jag ska bara döda lite röda land crabs. Roasting spit står det här. Lawn mite heter de tydligen. Det är som små äckliga fästingar. De. Inventory. Vart är maten? Åh, jävlar, jag är död här. Är du? Helt. Åh, jäklar vad mat man fick av den. Är du död? Nej, jag har ett hopp kvar. Då ska vi se. Hur gjorde man här nu? Utilities. Nej. Där. Oj, vi ska ha weed stem. Construct. Oh, jäklar vad stor den här var. I'm on my way. Sätter den här ute. I'm on my way. Den här skulle vi ha. Vi behöver göra om vårt bygge också. För att, ja. Ja, ah, okej. Nice. Ska vi ha... Quartz och spider silk. Vi behöver kvartits. Ah, men hur får vi det? Det vet jag inte. Jag lägger clay. Jo, man gjorde sönder någonting i såna här små grottor typ. Hur vet vi... Resources. Jag har fyra kvarts. Hur många skulle vi ha då? Åtta. Man får hitta någon
Oh, gnat roast. Mm-mm. Perfect for sharpening weapons that are no longer combat worthy. Ja, det är därför det är repair tool på den. Så vi behöver alltså hitta sånt där någonstans. Ja då. Ska vi äta? Har vi någon roastad? Consume. Men ska vi, kan man sova? Oh, nej, inte än. Nej. Och gud vad du har lite liv. Jag vet. Jag har verkligen inget liv alls. Nope. Jag försöker äta upp mer så att jag kan... Ja, det är larver! Nej, säg inte så för fan. Oh my god. Det är 3 stycken igen. De har varit här förut och både döda oss och haft sönder basen. Aj, aj. Alltså, det är fler än 3. Jag är så död här nu. Ja, kom, hoppa upp på något tak eller någonting. Han gick på dig istället. Nej, han gick på väggen. Jag har ingen hopp igen. Wow! Det sitter en spjut igen. Oj. Jag har gått ner här. Jag väntar på att hila. Nej, fel arm! Jag ger upp. Ja. Nu är jag ändå hemma. Åh, jävlar, den attackerar mig. Hur kommer jag ut? Där. Bra, den här fucking larven dock. Ja. Här har vi mitt spjut. Nice. Hallå, spjutet! Jag ställer mig på working station här. Ja. Nu. Oj, då slog jag hål i väggen nästan. Ja, jag har också. Nice. Nej, jag dog igen. Snyggt. Jag har ramlat och jag kommer inte upp! Bra jobbat. Ställ dig upp. Åh, jävlar vad mycket larver det är här! Stålas här! Ja, vi blir attackerade så fort det blir mörkt, men det är för tidigt för att sova. Jag får slå med händerna. Gör det. Oh my god, jag kuttar dem. Cut them into pieces. This is their last resort. Döda! Ett slag. Han är 2P. Han är 2P, ta han! Var är min väst? Kan vi sova snart, eller? Ja, du, kolla. Jag kände att jag skulle behöva sova, faktiskt. Ja. Take all. Varför ser det ut som att jag healar när jag inte healar? Healar? Healar när jag inte healar. I don't know. Mitt spjut är trasigt. Jag kan inte sova. Det är om en halvtimme in game time. Hur, då kan jag laga spjutet så länge. How do I... Om du har en granit så. Ja, det har jag inte. Jag har en gnät. Oh. Kan jag bara kasta spjutet? Hur kastar man saker? Man högerklickar och så tar man drop. Jaha, just det. Gick och högerklickar. Craft, spear, boom. Så, I have a new spear. Vi kan inte sova än. Men hur behövde du granit för att göra ett spear då? Det tror jag inte. Det är väl pebbles. Ah, okej. Okay. Gissar jag. Undrar varför man behövde granit för att laga skiten. Jag tror du vässar den. Ah, vi skulle behöva hitta en grotta så vi kan komma ner i grottan och hämta lite mera granit. Jag hittar ju en god grotta i vattnet där. Ja, en... Så att, ja... Ska vi se, 5 minuter kan vi sova. Vi kan göra armors och nu, grejer också. Nu kan vi sova, tror jag. Hur fan såg du klockan där? Jaha, där! Inventoriet. Det blev liksom grönt i hela inventoriet när vi kunde sova. Aha, ja, det är night mode. Yep, boy. Det. Man kan ändra ifall man vill ha det så eller inte ha det så. Men vi har det så. Är det här morgon nu? Nu är det morgon. Men eftersom den här inte är färdig så fick vi ju inget vatten. Gnar. Nej, roast. Kan jag äta den här då? Ja, jag äter den då. Jag spoilar en massa mat här. Ja, känns ju bra. Same. Jag åt det, men jag tror inte det hände något. Förbannat. Aj, vad hände nu? Tog skada. Ja, det gjorde jag med. Jag tror att det är för törstig. Nej, det är kanske du som tar skada. Och jag hör det. Väldigt dumt. Nej, det är jag. Det är du faktiskt. Men är det för att jag åt det där köttet? Det äckliga köttet. Ja, det kan det vara. Ja. Men vatten är ett problem. Tills vi har fått tag på det där. Vi kanske skulle... Vi skulle behöva dra ner i en grotta. Ja. Vi skulle kunna försöka leta på en till nästa gång. Det skulle vi kunna göra. För att det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en tumme upp. Och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras nästa gång.
Dollars. Hej då!